¿Tienes algo? Ah, no. Tack. Vad är dina förväntningar inför ikväll? Alltså jag kommer ju vara nykter eftersom att jag har en bebis i ugnen som också är en liten brud. Så att förväntningen är väl att jag kommer komma ihåg allting imorgon. Och sen så verkar det lite roligt med det här mystiska temat. Första gången du är här på C Makeup Store Shop? Nej, jag har varit på makeup-shower innan. Och det brukar ofta vara jättebra fester. Och jag använder mycket av Makeup Stores produkter. Och har gjort det många, många, många år på grund av alla färger. Så att, det ska bli jättekul. Det brukar vara extremt. Tack! Ja, tack så mycket. So you had a performance night. Nervous? A little bit, but everything is so well organized and the sound is so beautiful, so awesome. It kind of takes all of the nervosity away because it's just on point. So just a tad, but it's good. So what do you think about the show then? Oh my gosh, I was so amazed by all the outfits, the makeup, the hair, basically all the things that they put together to really put the show, to make it really stand out. It's just amazing. The clothing, the models were so beautiful.
blessed and so honored to be here in Stockholm for this beautiful Spellbound event by Makeup Store. We are here to open the show, and we want to wish you a wonderful, wonderful time. The show is amazing. I've seen a little bit of it, so enjoy. Thank you so much for listening. My name is Michelle once again. På visningen ikväll? Få mycket inspiration och snygga sminkningar och så vidare. Ja. Använder du mycket Makeup Store? Ja, väldigt mycket. Du har fått en fin goodiebag också. Vill du visa lite vad du för prylar här i? Absolut. Nu är det så mycket papper. Lite body lotion. Hej, jag heter Sean. Vad har du fått i din goodiebag, Sean? Ja, i min goodiebag har jag fått lite allt möjligt faktiskt. Lite snacks, bindor, tygpåse och tidningar och lite diverse sminkartiklar. Brukar du sminka dig? Nej, det brukar jag inte göra. Hej, jag heter Emily. Vad har du förväntningar på showen ikväll? Oj. Ganska stora. Jag var här förra året och ja. Tror du att du kommer att överträffa fjolåret? Ja, jag tror det. Makeup Store träffar ofta allt. Är det så? Ja. Jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna till Makeup Stores visning. Makeup Store finns idag i 22 länder världen över. Nyckeln till vår framgång är människorna bakom märket. Allt från vår duktiga lagerpersonal till de professionella makeupartisterna i våra butiker. I våra butiker hittar du inte enbart makeupprodukter. Här finns också en oerhörd kreativitet och kunskap. Vår målsättning är att inspirera alla våra kunder och välkomna dem in i vår värld. En värld av färger. Att se en idé ta färg och form är en fantastisk process. Och Makeup Stores kreativa team lägger ett oändligt antal timmar på att utveckla våra produkter och färger. Därför är det extra roligt när en produkt visar sig bli en succé, som till exempel förra årets nyhet och stora försäljningshit, mascaran Multilash. Jag tror och hoppas att vår senaste storsatsning, Aqua Cooling Powder, ska få samma mottagande. Vårt magasin, M-Magazine, ligger mig extra varmt om hjärtat. Det är ett av världens största renodlade skönhetsmagasin, som tillsammans med kreativa makeupartister och skönhetsfotografer skapar en inspirerande plattform för makeupintresserade världen över. Precis som vår tidning är en mötesplats för gränslös kreativitet, är våra visningar ett forum för professionella makeupartister. Visningen som du ska se är inspirerad av en förtrollad värld och kläderna är speciellt designade för visningen. Återigen, välkomna till vår värld av färger. Thank you.
Hej. Mitt namn är Johansson och är huvudmakeupartist för Makeup Store. Men på den här visningen, som är en jättevisning, så är jag bara en utav hur många makeupartister som helst. Och just nu så är de ju, jag tror att det är 12-13 entréer bara här. Och det är alltså 10-11 då makeupartister, och sen så är det assistenter, sen är det hårmänniskor, och alla håren kommer från Björn Axén och hans skola. Kan du berätta lite om de olika temana här ikväll? Ja, för egentligen så hela temat är ju faktiskt lite, den heter mystik. Så är lite mysticism. Och då kan man göra det på många olika sätt, och det är det vi ser här idag. Så många olika typer utav det. Vad är det ditt tema heter som du håller på med här just nu? Ja, den heter, min heter Dark in the Forest. Peter Hägelstam, kreativ chef för Björn Axén. Kan du berätta lite om vad du gör här? Du håller på att baka upp håret här i en väldigt fin liten funktion. Jo, det här är alltså numret lace, alltså spetsar. Och det är vågor som är kopplade till just det numret. Så här har vi gjort vågor på alla möjliga sätt för att få det till att bli extravagant. Vad ska man säga? Hur gör man det här då? Ja, man, i det här fallet nu. Jag tar en liten locktång och så fräser jag vågor i håret. Det är ett riktigt hantverk. Man måste verkligen vara nykter när man gör det här, för att den är väldigt varm. Så man bränner alltså, man bränner inte, men det är ganska het. Man formar vågor med värme, så på klassisk, med klassisk manér. Och så blir det så här 20-30-tals vågor som är väldigt... Ja, det känns som en riktigt 20-tal. Absolut. Linda Hallberg, och jag är här och sminkar en av luckorna ikväll. Kan du berätta vad du har gjort här för någonting? Det här är, ja, vad ska jag säga? Looken ska vara ganska clean, ganska fashion och väldigt modern catwalk. Fast lite spacad, om man säger så. Mycket skarpa linjer. De här fransarna, hur får man till dem? Få fast dem, eller hur? Nej, hur har du tänkt? Det är de naturliga över, eller? Ja, men jag ville fokusera liksom under ögonen och få det lite nytänkande. Och inte bara att varför ha fransarna uppe när man kan ha dem under. Vad häftigt, så du kör lite tvärtom där. Ja, precis. Det blir väldigt häftig effekt. Ja, men det passar looken jättebra, tycker jag.
Sandberg. Nathalie Halling. Ni ser lite ut som tvillingar här. Vad är ert tema? Vi är pop-up. Så man tänker sig de här böckerna som finns. Och när man öppnar så kommer upp figurer på sidorna. Ska ni göra något speciellt typ på scen för att illustrera det här? Ja, vi är den gruppen som är mest futuristiskt inspirerad. Liksom. Så vi ska väl, det är den känslan vi ska framföra. Vad ska ni göra för att framföra den känslan? Tänka framtid. Vi ska inte ha så mycket känslor på scenen, utan vi ska vara väldigt kalla. Lite som robotar inför framtiden. Thank you.
jobbat som makeupartist i 7 år, bara för makeup store uteslutande i stort sett. Du är väldigt koncentrerad här på de här läpparna. Det är lite stressigt. Eller det är jävligt stressigt rättare sagt. Hur lång tid är det tills ni ska upp? Det vet jag inte. Jag har inte tid att kolla på klockan. Så jag jobbar på som det är liksom. Men vad är det för makeup du har lagt här då? Det är... det är historiskt inspirerat. Tänkte väl lite på Kleopatra så där. De ska ju vara lite krigsgudinnorish typ. Mm. Oj. Det är både glitter och paletter. Och... Ja, glitter är min favoritfärg så det måste jag ha med annars får jag spunk. Och nu blir bara en liten pussmun på den riktiga munnen. Precis, ett hjärta lite som Alice i Underlandet, hjärtedamaktigt liksom. Är det här väl planerat eller är det någonting du kom på nu att vi ska ha ett litet hjärta där? Det är alltid improvisation hur man än gör. Man kan liksom inte, jag kan aldrig säga vad jag ska göra precis innan liksom, tyvärr. Men det blir aldrig dåligt om jag får säga det själv. Kajo backstage, som faktiskt ska släppa en linje. Kan du berätta lite om det? Ja, gud, jag har fått privilegiet att släppa en look då med Makeup Store som kommer ut månadsskiftet september-oktober som heter Foxy. Som är en hyllning till glitter och glamour och klubbliv sådär. 70-talet möter 2012. Så att, 3 skuggor och en eyeliner. Och så är jag lite ambassadör för Aqua Cooling Powder också. Som precis har lanserats, som är en skitbra produkt. Så det har jag på gång. Vad häftigt. Och du går modell här ikväll också? Ja, jag är här och visar upp mig och får ha på mig de här fantastiska grejerna. Och det är himla roligt att få klä ut sig och få liksom gå hela linjen, eller hela linan ut. Och det får man verkligen göra på de här visningarna, så det är kul. Kan du snurra ett varv? Du har så himla häftiga gafflar i håret här också. Jag snurrar lite långsamt. Ja, snurra långsamt så vi inte missar en detalj här. Här har vi gafflar och ett snäckskal och ett rejält hår. Mm. Är det massa löshår eller lite eget? Lite eget och mycket löshår. Och mycket smycken och härliga grejer och naglar. Och... Ja, det är verkligen en hel look. Super... Men hur känns det att gå modell då? Det är lite nytt eller? Nej, det är lite gammalt kanske. Jag gjorde ju det när jag var ung och smal. Men...
berätta lite om din kreation här? Ja, vi har fått sports tights från Leas som vi ska visa idag. Sitter tight och härligt. Ja, kan man säga. Ja. Och resten här, du sminkar på hela kroppen, säger jag. Eller är du sådär brun? Nej, jag är lite brun efter sommarsemestern, men inte så här brun. Nej, det här är makeup. Du har målat fram magrutan här lite, eller? Det är inte jag som har gjort. Vad är det här för mask där på huvudet då? Ja, den är en... Får dra ner och visa? Ja. Så här ser den ut. Häftigt. Vad heter det här temat då? Male, helt enkelt. Så enkelt och så talande för sig själv. Kan du snurra runt ett varv? Visst. Tajt fin outfit här, måste jag säga. Tack så jättemycket och lycka till. För all del. We'll be right back.
magikerparet Julian och Åsa Dauphin. Julian och Åsa Dauphin. Stort tack till Aira, vår 85-åriga stjärnmodell från Finland. Och ett extra stort tack till Kayo. Kayo som är en del av att lansera sin färgsprat eller specialgrupp med Foxy. Tack till alla våra duktiga make-up-artister. För alla fantastiska frisyrer. Jag har sett en creative director heter Hägerstam och jag har sett en kärnvis huvudlärare Helene Hellbäck. För naglar, scratch nail design team, Sofia Eliasses, Sofia Alvani, Aida Sare. Kostym, stylist, Evangelina Triasis. Koreograf, Malin Kvänstedt. Koordinator, Anna Göransson. Stort tack till alla fantastiska modeller. Thank you.